Ja, då får vi se den senaste uppdateringen där. Och där ligger en Bamse-kille och sover. Ja, de har ju fått ungar nu. Aljättarna. Vart har vi? Där har vi honan. Ja. Hon vill inte vara med på bild, men det vill ju guldfiskarna å andra sidan desto mer. Lite hungriga är de nog allt.